Här så har jag ett tal Lgx som är lika med 1,2. Och Jag ska lösa den här ekvationen algebraiskt och svara med två decimaler. Och Vad betyder den här då? Jo, den betyder att jag har ett tal som jag tar tionde logaritmen på. Och när jag tar tionde logaritmen på ett tal så söker jag exponenten till basen 10 som ger det här talet x som jag har tagit logaritmen på. Så Det betyder att x är detsamma som 10 Upphöjt till 1,2. Om jag ska svara med två decimaler så ska jag också ta och beräkna vad det här kan tänkas bli. 10 upphöjt till 1,2. Och då två decimaler det är 15,85. 15,85. Jag, skulle, skulle jag ha svarat exakt hade jag svarat det där. Så.